I år är påskens drama om liv och död alldeles extra närvarande i världen runt om oss. Vi vandrar alla i långfredagens skuggor av oro och ensamhet, av sorg och smärta. Men där är också påskdagen. Med knoppande knoppar, torkade tårar, med kraft och mod finns den där bredvid oss, full av liv. I musik, ord och handling firar vi påsk i fyra av Norrköpings kyrkor i år. Sjung med om du vill. Låt bön och ljuständning bära dig. Tack för att du finns. Välkommen till att fira långfredag i Sankt Olai kyrka. Och jag ska läsa ifrån Matteus evangeliets 27 kapitel. På vägen ut träffade soldaterna på en man från Kyrene vid namn Simon, och honom tvingade de att bära Jesu kors. När de kom till ett ställe som kallas Golgota, vilket betyder skallen, gav de honom vin att dricka blandat med galla. Han smakade på det men ville inte dricka. När de hade korsfäst honom delade de upp hans kläder genom att kasta lott om dem. Och sedan slog de sig ned där och vaktade honom. Ovanför hans huvud hade de satt upp anklagelsen mot honom som löd: "Detta är Jesus, judarnas konung." Samtidigt med honom korsfästes två rövare, den ene till höger och den andra till vänster om honom. De som gick förbi smädade honom och skakade på huvudet och sa: "Du som river ner templet och bygger upp det igen på 3 dagar, hjälp dig själv nu, om du är Guds son, och stig ner från korset." Överste prästerna, de skriftlärda och de äldste gjorde också narr av honom och sa: "Andra har han hjälpt, sig själv kan han inte hjälpa. Han är Israels konung. Nu får han stiga ner från korset så att vi kan tro på honom. Han har satt sin lit till Gud. Nu får Gud rädda honom om han bryr sig om honom. Han har ju sagt att han är Guds son." På samma sätt blev han skymfad av rövarna som var korsfästa tillsammans med honom. Vid 6:e timmen föll ett mörker över hela jorden, och det varade till 9:e timmen. Vid 9:e timmen ropade Jesus med hög röst: "Eli, Eli, lema sabachthani." Det betyder: min Gud, varför har du övergivit mig?" Några som stod där hörde och sa: "Han ropar på Elia." En av dem sprang genast bort och tog en svamp, fyllde den med surt vin och satte den på en käpp
för att ge honom att dricka. Då sa de andra, låt oss se om Elia kommer och hjälper honom. Men Jesus ropade än en gång med hög röst och gav upp andan. Då brast förhänget i templet i två delar, uppifrån och ända ner. Jorden skakade och klipporna rämnade och gravarna öppnade sig. Många kroppar av avlidna heliga uppväcktes och efter hans uppståndelse lämnade de sina gravar och gick in i den heliga staden och kunde ses av många. När officeren och de som bevakade Jesus tillsammans med honom såg jordbävningen och det andra som hände, greps de av stark fruktan och sa, den mannen måste ha varit Guds son. Där var också många kvinnor som stod längre bort och såg på. De hade följt med Jesus från Galileen för att tjäna honom. Och bland dem var Maria från Magdala och Maria som var Jakobs och Josefs mor och modern till Zebedaios söner. Det är bra med bilder, med kort av dem eller den man älskar hemma på väggen eller i mobilen. Det är bra med rörliga bilder, med film, med nyheterna på tv eller en sån här gudstjänst. Bilder spelar en viktig roll i våra liv, för bilder skapar kontakt. Vi kan prata med varandra och se varandra via FaceTime och liknande. Vi blir berörda. Vi skrattar och gråter när vi tittar på film och vi kan uppleva närheten till barnen när vi tar fram ett kort av dem. Och detta fast det är bara en massa färgklick, en massa pixlar egentligen. Jag tar bilden för det den visar och kan uppleva ungefär samma känsla om jag ser någon på bild eller i verkligheten. På så sätt menar jag att bilder skapar kontakt, konkret via videolänk eller genom känslor och minnen de utlöser. Här ser ni en bild av Jesus. Tavlan här i Sankt Olai kyrka är målad av Johan David Svartz år 1716. Och den visar Jesus strax innan han blev korsfäst. Soldaterna har klätt ut honom till en låtsaskung med törnekrona, mantel och ett vassrör som kungaspira. Händerna är bundna, Jesus är en fånge. Det är ett ganska populärt motiv inom kyrkokonsten. Men vad är det som jag ser egentligen? Vid ett tillfälle säger Jesus, den som ser mig ser den som har sänt mig. Den som ser mig ser den som har sänt mig. Det vill säga, den som ser Jesus ser Gud. Jesus är en bild av Gud. Ingen bild målad av färg, utan en levande bild. Tavlan är så en bild av Gud. Och det är ingen särskilt trevlig bild. Gud är blodig, förnedrad, ensam och instängd. Men framför allt, Gud tittar bort. Titta så det är hänryckt uppåt, men ändå bort. Gud tittar inte in i kameran. Tavlan undviker att ta upp kontakt. I själva verket är det kanske en känsla som tavlan vill förmedla. Känslan av absolut ensamhet. Gud, min Gud, varför har du övergivit mig? Det är den känslan som tavlan förmedlar. Eller? Gud är instängd. Gud går ingenstans utan stannar i lidande och isolering. Gud är där människor sitter ensamma och förtvivlade. För Gud upplever samma känsla helt och fullt. Och samtidigt pekar Gud på att det finns något annat. Händerna är bundna. Så Gud visar med blicken riktning, ut, bort från ensamhet och rädsla. Håll ut, det är svårt just nu.
Men stirrade inte blind på det. Det skymtade redan en bild av något annat. Jesus, du som ropade, min Gud, varför har du övergivit mig? Till dig kommer vi och ber. För en tillvaro som har blivit mera osäker. Ta emot mot vår oro och hjälp oss att bära den. Hjälp oss att bära varandra så som du bär oss. Vi ber för alla som lever i utsatthet, i sjukdom, i ekonomisk osäkerhet, i otrygga hem och i missbruk. Jesus, alla goda krafter behövs. Låt inte rädslan ta över. Gör oss frimodiga och kloka så att vi kan få syn på hur vi var och en kan bidra med det vi har. Låt kyrkan få behålla en varm och kärleksfull röst. Ge oss kraft att be och arbeta för varje människa. Vi tackar dig för att du är nära oss när det är som svårast. Och för hoppet om att det efter livets långfredag kommer en påskdag. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.